ska det vara så högt upp? Det är lugnt. Han, du är för nära ledningen. Ja, men... Det här är inte kul. Ta ner det. Det är lugnt. Ta ner det. Jag är i kontroll. Kan du Nej! Den fastnar! Jag springer nu! Jag springer ju! Fan, Kalle! Det kommer folk! Nej!